Okej, vi är igång. Klockan är 18 slagen. Det är dags för TIN Live. Hjärtligt välkomna hit. Det har varit en späckad vår och vi har ett späckat schema, så vi hoppas att vi ska hinna med så mycket som möjligt. Tackar så mycket för att det tar er tid en varm och fin sommarkväll framför skärmen. Ställ gärna alla frågor ni vill undervägs, men först ska vi titta på en liten disclaimer. Det kanske inte hade behövts. Alla som har genomlevt och överlevt Liberation Day vet om att det kan leda till hög volatilitet, men ändå viktigt att komma ihåg att investera innebär en risk. Med det kanske ska vi gå till agendan, för visst har vi en agenda som de goda lutheraner vi är. Och vi tänker väl inleda med att titta lite grann på hur fonderna gått, och sen titta lite på rapporter. Därefter så ska vi prata lite om de bud som har varit hittills i år och hur vi har omallokerat det kapitalet. Sen tänkte vi vara lite visionära. Kika på hur det gått, eller ja, vad som händer inom robotik och framförallt då humanoida robotar. Och avslutningsvis, den kanske viktigaste frågan av dem alla. Vad händer med de stora techföretagens capex? Och kopplat till det, hur ska de få avkastning på de investeringarna? Men med det så kanske vi ska gå in lite på utvecklingen. 2025, snart ett halvår. Året startade faktiskt väldigt starkt för TIN Ny Teknik. Så i mitten av februari så var den fonden upp lite drygt 8%. Sen kom ett tariffkrig som innebar att fonden gick ner då peak to trough 24 procentenheter, vilket var en väldigt stor reaktion. Och vi var som lägst minus 16% 2025. Efter det har jag haft en väldigt stark rapportperiod. Många fina rapporter från innehaven. Och sakta men säkert har fonden klättrat tillbaka. Förra veckan var första gången som vi låg på plus igen. Och idag är vi minus 1,8% i år. Kollar man på en bredare småbolagsindex som inkluderar alla sektorer så ligger det på 0. Och som vi känner nu då är väl att väldigt volatilt år. De flesta pilarna pekar åt rätt håll. Portföljen har levererat väldigt fina rapporter i Q1. Och vi tycker över tid då att lyckas vi generera lika mycket avkastning som vinsterna växer i bolagen, då är vi nöjda. Och i år ska vi säga att vi tror i alla fall att vi kan få 15% vinsttillväxt i TIN Ny Teknik i snitt. Om du vill tillägga lite. Nej, det är bara enda tillägg jag har är att man ska respektera tullar. Om det är någonting som man kan vara allvarligt bekymrad för så är det just tullar. Det är det säkraste sättet att göra oss alla fattigare. Så det är ingenting man ska ta lätt på. Det är bara att titta på korrelationer och kausaliteten mellan världshandel och ekonomisk utveckling och välstånd. Men med det sagt så är inte tullar allting här i världen, utan så länge bolagen kan prestera bra, och jag tycker att våra segment är faktiskt mindre påverkade av tullar, även om de inte alls är immuna mot de ekonomiska effekterna. Det är väl det enda tillägget jag ska göra. Kollar vi jämför dem med TIN World Tech så kan vi säga att den är ner lite drygt 5% i år. Gått mycket starkare än andra techfonder. Har också gått starkare än ett bredare världsindex som inkluderar alla sektorer. World Tech, när vi gick in året så hade vi en större andel hälsa. När börserna vände ner i Q1 så presterade hälsobolagen mycket bättre än Big Tech. Och i mars, väldigt nära botten, eller precis bottenveckan, så gjorde vi en av de största omallokeringar vi någonsin gjort. I att ta ner andelen hälsa markant till 10% av fonden och öka upp tech ordentligt. Och bakgrunden till det var att vi såg för första gången på länge att värderingarna i Big Tech var väldigt, väldigt attraktiva i mars-april. Och det var bolag som fortsatte växa och där vi gjorde en ordentlig genomlysning vad gäller tariffer och trodde att de skulle klara sig bättre, att vinsten inte kommer att påverkas så mycket. Så att vi gjorde en stor omallokering och både kanske lite tur och skicklighet prickade botten i den. Så vi har haft stolpe in vad gäller taktiken, stolpe in vad gäller strategin och stolpe in vad gäller bolagsval i år. Och där kan jag ta flera exempel då. I mars-april plockade vi in ett Broadcom, ett fint halvledarbolag som sedan dess är upp 40%.
Vi tog också in ett stort innehav som heter Monolithic Power Systems, som sedan dess är upp 30, där vi också prickade botten lite. Så det har ändå varit stolpe in i World Tech, och vi tycker ju även nu att vi har en väldigt stark laguppställning med innehav. Och har ändå försökt att balansera det att tarifferna, vi hoppas att det lugnar ner sig lite. Men att ha en andel hälsa, en andel hårdvara och en andel mjukvara som är stor och som borde påverkas lite mindre om man får handelshinder. Men har tänkt väldigt holistiskt kring de positioner vi har i dagsläget, och vi kommer komma in på med några tydliga exempel kring det. Ska vi ta lite mellansteg? En väldigt aktuell fråga måste jag ändå säga. Har ni kikat något på Hacksaw, så ska noteras nu, kommer vi vara med och teckna. Vad ska vi säga där? Vi sparar det inte lite senare. Så börjar vi att dubbelklicka kring faktiskt de 2 mest positiva sakerna i år då kanske till ny teknik. 2 stycken bud. Fortnox, ett bud med 38% budpremie, vilket gav en skjuts för den fonden när budet kom. Biotage, ett bolag som över tid gått bra, men som haft en sämre period på börsen här nyligen. Så trots en 60% i budpremie så var det inte något jättehögt bud, tycker vi. Och vi var väl ganska olika slutsatser med att vara bolagen. Och det kokar ner till en sak, och det är bolagsstyrning. Ja, om man ska titta på ett Fortnox, det är ju i mångt och mycket ett unikt bolag. En unik plattform. Där en sån där unik datapunkt är att 25% av Sveriges BNP flödar genom Fortnox plattform. Så det är lätt att förstå det strukturella värdet. Om man tittar på bolagsstyrningen i Fortnox, så var det faktiskt en väldigt solid och i vårt synvinkel sett en kvalitativ största ägare, Olof Hallrup, som på mer eller mindre egen hand stoppade ett bud 2015, för 10 år sedan, från Visma. Och under de här 10 åren så har ju bolaget utvecklats något enormt, breddat sin produktportfölj, skapat enorma värden, attraherat många kunder och gjort det på ett ypperligt sätt. Och någonstans bakom det där så har hela tiden bolaget haft en bra governance och en tydlig primus motor i form av Olof Hallrup. Så att om man kontrasterar det med ett Biotage som för länge sedan hade en tydlig industriell ägare, men som över tiden då har blivit mer institutionsägt. Och visst, vi försöker väl agera mer som ett investmentbolag och försöker vara extremt långsiktiga och produktiva och supportiva ägare. Men icke desto mindre, när Biotage köpte Astrea, så var det inte bara en mindre mogen och mer volatil verksamhet. Inte alls oattraktiv, väldigt spännande produkter med en tydligt högre tillväxt. Men då förändrades också governance i bolaget. Man fick in KKR, brittisk private equity spelare, eller amerikansk i grunden, men det var den brittiska kontoret, som en tydlig huvudägare eller största ägare. Och det blir fanns en viss ovana vid svensk corporate governance. Och någonstans blev det väl upp eller ut. Verksamheten hade en del operativa utmaningar. Volatil omsättnings- och resultatutveckling. Aktiemarknaden gillade inte det. Kursen var ganska nedpressad. Så då var det någonstans så blev det ett upp- eller utläge, och då valde KKR att lägga det här budet. Och det är svårt att se att det är någon som skulle kunna gå emot det. Det blev en bra budpremie, men i absoluta tal kanske inte en optimal kurs. Det är klart att KKR känner ju att de gör en bra deal. Så jämför med de här två, så givet governance i Biotage så kanske inte vi är lika ledsna att det bolaget försvinner. Hade det funnits en huvudägare som kan börs och ville vara där och stötta tillväxtresan, då hade ni varit mer ledsna att se det försvinna. Fortnox blir mycket mer blandade känslor. Var det ett rimligt bud? Ja, det negativa i det här är att Olof Hallrup kommer vara kvar i privat miljö. Han säljer inte. Det finns ju självklart en oberoende del i styrelsen som gjort det de kan för att få så högt bud som möjligt. Men det vi har lärt av historien är att om entreprenören säljer och alla andra aktieägare, så kommer den entreprenören kämpa lite hårdare och fightas ännu mer för sista kronan.
Så vi tror, hade också Olof sålt, hade man kanske kunnat fått 10-15% mer. Och då hade det känts som en fantastisk deal. Nu blir det en väldigt bra affär för oss. Men vi tror ändå att man kanske missar sista kronan på bordet när entreprenören väljer att vara kvar. Så att vi kommer ändå sakna Fortnox mycket mer än Biotage. Och det kommer tillbaka till att systemkritisk mjukvara har varit fantastiskt på börs. Fortnox har otroligt höga inträdesbarriärer. Finns ett stort tidsvärde i bolaget. Och ska man jämföra med en historisk händelse skulle jag ändå jämföra med IFS. Verkligen. Som vi också fick bud på för ett antal år sedan. Och där kan man då försöka utvärdera genom att läsa igenom EQTs dokument. Vad hände med IFS 10 år senare? Ja, och det ska man också ha respekt för ett EQT och vad de kan göra. I en noterad miljö kanske inte IFS hade kunnat attrahera nummer 2 eller nummer 3 eller vad det var på SAP att ta över som vd och numera styrelseordförande. Men troligen så är värdet på 10 år 10-15 dubblat någonstans där. Hade man kunnat göra det på börs från den värdering som IFS hade då? Ja, kanske. Inte långt därifrån i alla fall. Så där gick ju alla aktieägare miste om en potentiellt fantastisk värdeutveckling som istället har tillfallit private equity. Rent krasst då, så dels var det fina budpremier som gjorde att det blev bra affärer för oss. Men sen hade vi också lite stolpe in i det att när buden kom så satt vi ett antal veckor och utvärderade situationerna och försökte beräkna en sannolikhet på att buden skulle gå igenom. Vi funderade på om vi kunde mobilisera kraft och gå ihop med andra aktieägare och kanske få upp något av de här buden. Det resulterade i att under samma tidsperiod så gick svenska bolag mycket, mycket svagt. Och då ta ett exempel då. XVivo som är ett av nya innehav som vi tagit in efter budet på Biotage var ner 40% year to date. Så vi satt på en ganska stor kassa. Den blev väldigt mycket större än vanligt. Under samma period gick börsen väldigt svagt. Och då känns det även i Biotage fall att få 60% budpremie och sen komma in i ett XVivo som är ner 40% och gått ner 15% under den tidsperiod vi suttit och tittat varje dag. Då kände vi också att vi faktiskt fick betalt i båda ändarna. Och att vi kunde vara lite kortsiktigt opportuna och väldigt handlingskraftiga att komma in i nya bolag. Och sen tänkte vi gå in lite mer på detalj. Varför respektive bolag. Men det är också viktigt att komma ihåg att ta i ett Fortnox. Där fanns det ju en ganska stor differens mellan budet och vad kursen handlade. Och då kan man alltid fråga sig, skall man, om man nu tror på att budet ska gå igenom, ska man göra någon slags risk arb och fånga den där lilla, nästan som man ser som säkra premien. Och annualiserar man den då, beroende på när man kommer att få betalt, då såg det ju väldigt attraktivt ut. Å andra sidan, med kurser som faller väldigt kraftigt, då blir det ju en helt annan kalkyl. Så då valde vi att helt enkelt ta hem de pengarna och investera i bolag som hade gått kraftigt neråt. Så kallar det en taktisk aktion under den här, kallar det tullkrisen då. XVivo har du redan nämnt. Det är inte bara en kursfall i samklang med marknaden utan väldigt specifika orsaker också till att den kursen gick väldigt svagt. Det fanns en negativ analysrapport som pressade ner den kursen ytterligare så att den var ju ner då 40% year to date, vilket var förde tillbaka den aktien till värderingar vi inte sett på ett bra tag. Och de har ju en palett av framtida möjligheter. De är ju mest kända för lungtransplantation, men det finns hjärta, det finns lever, det finns njurar, det finns en mängd produktområden de kan penetrera framöver. Det finns också den geografiska aspekten. Vissa ställen har de en bra regulatorisk miljö, till exempel lite olika organ på lite olika ställen, men utöver det, de här breddningarna, så finns det också en affärsmodellsbreddning potentiellt. Att man kan ta ett större ansvar för hela kedjan, det vill säga att man startar liksom serviceverksamheter runt omkring olika organ. Att ta från donator till mottagare, så att säga, hela den kedjan. Så väldigt spännande möjlighet. Mycronic, ett annat bolag som gemensamt för alla de här är att vi känner dem väl. Jag har följt dem under väldigt lång tid.
Och en annan notering man kan göra att det är ganska många, inte bara de här, utan det här är väl de främsta exemplen som vi vill lyfta fram. Så vart och ett av de här är ju mindre individuellt än vad både Biotage och framförallt Fortnox var. Så det här har vi en viss taktisk möjlighet att agera längre fram också. Men Mycronic då, en oerhört stark position inom maskritare och en bra position inom de övriga verksamhetsområdena. De kommer inte växa 27% som det står i år. Förmodligen, det är förra årets tillväxt. Det kommer att ha ett lite lugnare år i år. Men med viss regelbundenhet så kommer det ju då nya order på deras maskritare som är nästan ett monopol kan man säga. Sen har vi faktiskt slitit vårt hår vad gäller governance i Biotage. Och både XVIVO och Mycronic så har vi ändå en tydligare governance-situation med svenska huvudägare som står en svensk börs. XVIVO tror vi nu på 5 år ska dubbla marginalen från nuvarande 15% till 30%. När man går in i fler kategorier så blir det också en större stabilitet. Det är ganska tydliga triggers i år i olika studier som kommer ut. Så det är inte 2, 3, 4 år bort, utan det är år som man faktiskt börjar få riktiga kommersiella intäkter på hjärta. Och de forskningsstudierna finansieras inte av nyemissioner, utan den finansieras av ett befintligt och bra kassaflöde inom Lunga då. Så ett bolag med lönsam tillväxt som vi tror faktiskt har den här potentialen att bli 5-10 gånger större på 5-10 år. Och det är väldigt få medicinteknikbolag. Lite yngre i sin bolagsresa än övriga bolag, så ett lite mer omoget bolag, men ändå bra governance, bra styrelse, väldigt bra ledningsgrupp, tydlig position, ska säga högre inträdesbarriär än vad Biotage har. Och vi har ju gått och tittat på XVIVO varje år och, jag vet inte om man ska säga det, men spytt lite i munnen av värderingen. Och då 40% ner här i början på året så var inte längre värderingen lika plågsam som den har varit historisk. Det är en jättebra poäng. Alltså. Det är så man ska summera lite hur det har känts de sista åren i verkligen, men det fina med det är också att det inte är färdigt. Det är inte totalt de-riskat. Så det kan mycket väl bli en volatil resa. Men å andra sidan så finns det ju en otrolig runway över en lång period med en otrolig potential också. Mycronic, vi kan också säga att det är ju ett hårdvarubolag. De sista åren har vi ju lagt väldigt mycket tid på mjukvara. Och vi lever i ett paradigm där mjukvara äter världen. Men bolag som Nvidia har ju lärt världen att nu äter ju också hårdvara mjukvara. I en AI-värld där vertikal SaaS-mjukvara faktiskt möjligen kan bli ersatt på kortare tid. Så hittar man hårdvarubolag med stora inträdesbarriärer, allt annat lika så sover man väldigt gott om natten. Det blir mer trögrörligt, man får ändå mer permanenta inträdesbarriärer. Mycronic hade förra året ett fantastiskt år, växte 27%. I år kommer den siffran kanske bli 10-15%. Man har höjt lönsamheten nu till 36%, vilket är i linje med ett mjukvarubolag. Så en tydlig nisch, duktiga på M&A och de gjorde nyligen ett lite mindre tilläggsförvärv. Och det blev väl vårt fokus nu efter Q2-rapporten att träffa dem och prata om det här sista tilläggsförvärvet. Varför man gjort det och vad ser de i sina olika segment. Så ett välskött bolag som ska bara fortsätta göra det de gjort historiskt och har ett långt och fint track record. Ja, om man tittar då rent strategiskt så vill vi hitta affärsmodeller som har lika stor duration som kanske ett Fortnox hade. Vi hade ägt Fortnox och Biotage från fondens start och vi vill gärna ha ett liknande perspektiv då. Så taktiskt blir det ju en annan sak. Vi tycker vi hamnade rätt, hade lite flyt med att vi fick in kapital samtidigt som börsen packade ihop fullständigt. Så ambitionen för alla de här 5 som vi visar upp här är ju att det ska finnas en duration i de här affärsmodellerna som har minst med 5-10 åren framför sig. Tittar vi på ett Avanza, om man bara tänker på marknadsandelen de hade för några år sedan och spolar tillbaka 5-10 år, då hade de kanske 1% av den svenska sparmarknaden. Men deras marknadsandel bland riktigt unga människor var ju redan då uppåt 20%. De 20-åringar är idag 30 år, lite rikare, lite mer yrkesverksamma, lite högre löner, lite
fler produkter som är intressanta. Och de är inte ens halvvägs igenom sin livsresa. Så att det finns ju en nästan demografisk tillväxtresa för Avanza att göra. Så det är ett argument. Sen fortsätter de ju då att ha en hög marknadsandel i nästa generation och nästa generation. Jag har inte kollat på den statistiken, men om något så stärks deras marknadsandelar i instegskundsegmentet även nu då. De har en pensionsverksamhet som man ska kika på som är kanske av extra intresse. Det är en slags embedded value som byggs upp. Och det gör också att lönsamheten kortsiktigt hela tiden hålls tillbaka. Ju mer den växer så ju mer hålls nuvarande lönsamhet tillbaka lite grann. Så man ska se igenom det när man tittar på verksamhetens eller aktiens multiplar. Kortsiktigt när man räknar på det så har de ju fått en liten boost de sista 2 åren av stigande räntor. Så räntenettot är inte obetydligt och det tror vi kommer komma ner lite. Kortsiktigt har det också varit mycket handel, både Q4 när alla skulle in i globalfonder och Q1 när alla skulle ut i globalfonder. Och FX-handel är också någonting som faktiskt ger ganska bra bidrag till bolaget. Så vi tror lite lägre förväntan på FX, lite lägre förväntan på räntenetto. Men i den AI-värld vi lever med språkverktyg och högre produktivitet bland mjukvaruutvecklare så tycker vi ändå att ett trendspan är att det kanske inte blir storbankerna som blir vinnare på det här. För de har inte samma vision, de har inte samma vilja att vara produktledda. Så vi tror ju att frameworks, AI-verktyg kanske kommer att gagna både Avanza och Nordnet mer än storbankerna. Och då får du ändå en affärsmodell som är väldigt lönsam, som har en förutsägbar tillväxt och där du faktiskt får mycket återkommande intäkter av varje kund man vinner. Och återigen, pensionsaffären är den som har längst duration, så kommer det ta längst tid att spelas ut. Men där är också kanske ytan under kurvan störst. Så att på sätt och vis en långsiktig AI-vinnare för att det är bara Nordnet och Avanza som mäktar med att släppa nya features. Och bankerna, vi tycker ändå, de trendspanor och de channel checks vi gjort, det kanske inte är storbankerna som blir vinnare på detta. Nej, men sen är kanske onödigt att säga, men lite grann. Fortnox var en svensk verksamhet. Avanza en svensk verksamhet. Det finns det är inget makrokol vi gör, men det finns ändå trevligt att ha vissa affärsmodeller som är mindre påverkade av exportens väl och ve och vad som händer på globala marknader och global efterfrågan. Och inga valutaeffekter heller. Vad gäller nya aktörer som Montrose, det tycker vi är fantastiskt. Det behövs fler aktörer som bygger den här marknaden tillsammans. Om du öppnar en pizzeria över gatan så ibland så är det bra för alla aktörer. Vi tror väl att vi blir inte mer oroliga för Avanzas vinstutveckling kommande år på grund av nya aktörer. Vi tycker att det är positivt, vi tror att de alla har ett existensberättigande, utan vi tror snarare att det är de mer kanske etablerade bankerna som har större risker i det hänseendet. Så att vi ser det snarare som ett ekosystem där alla faktiskt som är digitala och långsiktiga kan utvecklas väldigt, väldigt väl. Men när vi räknar på det så man får inte glömma att det finns till och med statistik som visar att det är jobbigare att byta bank än att skilja sig. Och sådana typer av inlåsningseffekter är ju väldigt viktiga även när man försöker räkna på ett Avanza eller ett Nordnet. Och varför Avanza och inte ett Nordnet? Ja, ska man vara helt ärlig, det kanske är 2 så pass fina bolag att man ska ha båda över tid. Nordnet, lite mer nordiska, lite mer europeiska. Avanza, bara ett land nu, vill in i fler. Så båda har sina för- och nackdelar. Avanza kanske man får känsla av, det är svårt ibland att analysera att de möjligen har en starkare företagskultur. Samtidigt när vi har träffat Nordnet får vi ibland känslan att de har också ett väldigt tight chip och otroligt duktiga människor som är väldigt intresserade av sparande aktier. Men vi tror väl någonstans att båda de här kan bli vinnare. Det är inte ett nollsummespel utan både ett Avanza och Nordnet kan lyckas. Och det gäller också då andra aktörer som heter Montrose. Så vi hoppas att egentligen att det går bra för hela segmentet. Det är lite det bettet som vi tar. Ja. Ambu, det är en gammal kompis. Det var ett oerhört värdedrivande aktie i en annan tid, ett tidigare liv. Sen så snubblade de och gick dåligt under ganska lång tid. Sen fick de in en ny vd som heter Britt, som vi hade träffat i ett annat sammanhang, som vi imponeras väldigt mycket av. Och hon har gjort stordåd under sin relativt korta tid som vd för Ambu. Men hon har
tror vi, förändrat kultur, förändrat struktur, förändrat organisation och förändrat strategi på ett vettigt sätt. Med ett tydligare fokus på ett mindre antal produkter och vinna en marknad i taget. Vilket vi tror är... har alltid funnits många attraktionskrafter i ett ambu som har då engångsendoskop istället för stor maskin från Olympus eller annat japanskt företag tillsammans med endoskop då som man ska tvätta i Getinges autoklaver med ganska stora risker för infektioner har vi märkt. Så att det finns ett jättestarkt strukturellt case för engångsmaterial i den här världen. Relativt billiga produkter, high-tech produkter som man tillverkar då i Malaysia och Mexiko och säljer in i USA och Europa och andra utvecklade marknader. Det man lyckades med först var ju att få ut en endoskopprodukt som har växt väldigt, väldigt starkt. Förväntningarna på bolaget blev väldigt höga och det var väl 3-4 år sedan som de inte lyckades växa i en takt som hade lovat. De skulle göra allt på en gång. Decimerades. De skulle släppa 4 nya plattformar parallellt och det var 4 nya typer av kameror för andra undersökningar. Och nu när vi träffar dem så har de tagit ner förväntningarna på tillväxt. De säger att de ska inte växa 20-30% utan det är 10% plus. Vi har fått de egentligen första bevisen på att de också har börjat lyckas i andra kategorier än bara endoskop. Och där är ett exempel är att just när man kommer till ett sjukhus så finns det 2 huvudförfaranden när man ska använda endoskop. Och det är ju dels planerad vård. Man har en tid när man ska göra en undersökning för man kanske haft problem med någon typ av hälsoindikation. Det andra är ju mera akuta ingrepp. Och när man tittar på datan nu så ser man att ambu faktiskt växer lite snabbare på akuta ingrepp. Och det beror på att har man den här stora maskinen från Olympus, det är ändå lite lättare att tvätta den och ha den i källaren förberedd. Och det tar ungefär 1 dygn att få rent maskinen. Så från en undersökning så tar det 1 dygn innan den kommer tillbaka upp och kan användas på nästa patient. Det gör ju att dyker upp en patient mitt i natten som har varit med om en olycka, det kan vara knivstick eller vad man nu har, så är det svårt att ibland ha en sån apparat tillgänglig. Men då är det ännu lättare att använda ambus produkter som är mindre, de är förpackade och de kan lätt förvaras inne på akutavdelningen så att en läkare kan gå fram, ta en engångskamera, använda den på en patient och sen slänga. Utöver den engångsaspekten så har de varit duktiga på att bygga ett GUI eller en användarupplevelse som är lättare för läkaren att använda. Så användarvänlighet och att använda sig av olika typer av AI-verktyg för att visualisera och förenkla för doktorn. Där har de också varit duktigare än etablerade. Så ett innovativt medicinteknikbolag. De har idag en EBIT-marginal på 14%. Och vi tycker att det här är faktiskt väldigt likt ett annat dansbolag, Coloplast, för 15 år sedan. Och Coloplast hade en 5-årsresa. De gick från 14% EBIT-marginal till 30%. Och vi tror att ambu, givet inträdesbarriärer och givet de bruttomarginaler man har i dagsläget, så kommer man nog också kunna nå 30%. Om man kommer in i 2 eller 3 kategorier. Man måste inte lyckas i alla 5. Utan man kan nog växa organiskt 15-20% och fördubbla EBIT-marginalen på en 5-årsperiod. Samtidigt som man har en väldigt stabil balansräkning, en väldigt duktig vd. Och medtech, det går inte över en natt. Men hon har nu bytt ut den absolut största delen av ledningsgruppen och satt dit de personer som hon litar på. Och vi kan bara nämna att det var ett svenskt bolag där hon var vd tidigare som heter Atos Medical. Det var också ett världsledande medtechbolag som ville gå till börs. Där det visade sig att det blev en annan transaktion. Och hon har också fått benämningen, tror jag, som Danmarks näst bästa vd efter Novo Nordisk. Och det är frågan då kanske efter Lars. Efter att Lars har lämnat Novo så kanske hon kom upp sig då. Men hon är väldigt, väldigt duktig. Och när man träffar henne så inser man att det är en kaliber upp i potential och möjlighet att växa det här bolaget globalt. Och att de faktiskt satsar på riktiga och långsiktiga planer som är väldigt underbyggda. De jobbar industriellt. Det är inte någon slags kortsiktigt de försöker åstadkomma. Så att ett fint bolag där kursen också, precis som XVIVO, gått väldigt dåligt i Q1. Och vi känner att värderingen är mycket lägre än XVIVO och mycket lägre än många andra medtechbolag. Ja, det var en lång period det tog innan förväntningarna på ett anbud liksom blev mer realistiska. Men till slut blev det ju orealistiskt låga i vår miljö.
Sen jag nämnde tidigare att vi strategiskt har vi eftersträvat affärsmodeller med lång duration. Taktiskt så fick vi in pengarna på en bra nivå när allt annat hade packat ihop. Sen taktiskt är det ju också aldrig lätt att veta om man kommer in precis rätt i rätt läge. Och fallande knivar skär djupast. Och lite grann så har det väl varit med Hemnet. Att när, inte bara innan utan även efter vi kom in, så har det varit en ganska stor kontrovers kring bolaget, inte minst i media. Och till syvende och sist så handlar Hemnets värdeskapande resa mycket om att fortsätta skapa värde för de som använder tjänsten och ta ut lite mer av värdet av hela kakan via pris och erbjudanden på olika nivåer, så att man kan plocka hela efterfrågekurvan på ett vettigt sätt. Volymen av transaktioner, ungefär 210 000 hem som omsätts varje år i Sverige. Det ändras inte så mycket, utan värdedrivarresan är ju en som kommer följa en playbook som vi känner väldigt väl, den från REA Group i Australien. Och där har de tagit mycket inspiration. REA-människor sitter i styrelsen för Hemnet. Jag tror att det finns mycket att göra som är inte identiskt men ganska likt det som REA har gjort. Och REA har kommit många år längre och har fortfarande potential. Är fortfarande ett innehav i Tin World Tech till exempel. Så att oavsett om timingen inte var fantastisk nu, men då har vi ju alla möjligheter att återigen vara taktiska och antingen avvakta, fylla på mer eller se tiden an på annat sätt. Så att det är väl, allting kan inte bli 100% rätt, men överlag då är den här hela operationen rent taktiskt har varit, tycker jag, väldigt framgångsrik. Om vi då tittar lite på Q1-rapporterna så tänkte vi göra några nedslag i några av de största innehaven och börja ändå med Surgical Science, svensk medicinteknikbolag som 23 och 24 växte lite långsammare än historiskt snitt. Framförallt education. Och nu i Q1 kom in med en väldigt stark rapport där man ökade omsättningen med 33%. Man ökade lönsamheten till 20%. Det är ett bolag som gjorde ett relativt stort förvärv inom ultraljud. Och vi tycker ju att det blir egentligen det femte stora förvärvet som de gör. Femte större, men 4 riktigt stora sen start. De har varit duktiga på förvärv. Vi har ju också sett att Tom, som är relativt ny vd, gjorde stora insiderköp under Q1. Så att det var ett insider buying i bolaget, vilket alltid vi ser positivt på. Så det är ett bolag som gick ut nu också med en ny långsiktig finansiell guidance. Eller så långsiktig är den inte. 26. Och där vi tycker att de växer snabbt. De växer med ökande lönsamhet. De har varit disciplinerade i de förvärv de gjort. Nu blir då den här ultraljudsdivisionen ungefär 25% av omsättningen. Och trots att vi älskar robotkirurgi och tycker att det är fantastiskt och att det är en enorm tillväxtpotential där, så för ett bolag som bara har då ett börsvärde på 7,5 miljard, så känns det ändå tryggt att man också då har 25% omsättning inom ultraljud. Och där det faktiskt finns stora överlapp och synergier vad det gäller säljare, för att de träffar ungefär samma typer av personer på sjukhus som köper in de här produkterna. Så man vill ju alltid att ett bolag ska springa snabbt, men i deras fall så gillar vi också den här bredden, att det blir ändå lite mer sticky och man kanske inte är lika exponerad mot education-marknaden som varit slagen de sista åren. Sen är det ju, om man backar bandet då, det sista året, så den största händelsen som skett är ändå Intuitive Surgical. Jag vet inte om du vill. Jo, nej, men Intuitive Surgical hade ju patent på robotkirurgi och tappade det. Och där och då var väl förväntan att nu kommer många andra, inte minst de stora medicintekniska drakarna, att ge sig in på det här området och käka Intuitives lunch. Det var väl även vår förväntan och kanske också ett Surgical Science förväntan, för de har ju slutit avtal med alla konkurrenter
men de har behållit då sin relation till Intuitive som är största kund. Det visar sig nu då att det är lite svårare än vad alla har trott att bygga de här maskinerna, att utveckla dem, att få dem godkända, att få läkare intresserade, att alltså investera tiden att lära sig. För varje ny maskin är kräver en hel utbildningsresa för läkarna som ska använda dem. Hur många olika maskiner kommer man att i vården på sjukhusen att orka att ha? Alla dessa frågor. Men under hela den här resan då så har också Intuitive Surgical visat sig vara ett oerhört agilt och innovativt bolag och fortsatt att utöka sitt tekniska ledarskap. Inte sin relation till surgical science. Och den är uppenbarligen väldigt fruktbar eftersom man tidigt i år för Intuitives senaste produkt, Da Vinci 5, så kommer surgical science mjukvara att vara förladdad på 100% av dem. Attach rate, tidigare modeller vi har varit kanske 30-40%. Så det blir ju en tredubbling i princip av den attach rate som är. Samtidigt så går man över då till en SaaS-modell, alltså en abonnemangsmodell för den här mjukvaran. Vilket ju är superpositivt långsiktigt. Så ytan under kurvan brukar vara mycket högre för SaaS-tjänster än för engångsförsäljning av mjukvara. Samtidigt så kunde man vara orolig för att det här skulle skapa någon slags hängmatta eller badkar för surgical science att ta sig igenom. Men tack vare att attachment rate går upp så mycket så tror jag att de kan klara sig undan för mycket av den här hängmattan. Eller till och med växa igenom en sån här transition, vilket vore helt unikt. Om man vänder på det så går från 30-40% attach rate till 100. Det är ju större möjlighet att öka omsättningen. Men när vi satt under förra året så bästa pushback och den farhåga vi hade var ju att Intuitive kanske skulle satsa på egen mjukvara. Och den diskussionen fanns ju. Och det fanns ju till och med ett vd-ord som kunde leda den riktningen. Ja. Och nu när man går ut och som Intuitive säger nej men vi kommer ha surgical science mjukvara på alla robotar vi säljer. Det vidimerar ändå att det är stora instegsbarriärer och att surgical kommer fortsätta vara relevanta i den här nischen. Så att i flera bemärkelser så det är lättare för oss att räkna hem guidance för 2026. Det är lättare för oss att vara positiva 2025 och vi känner också en större långsiktig trygghet givet den här förändringen då. Så att vi hoppas att de kan fortsätta visa sån här fin tillväxt kommande kvartal och att bolaget nu får lite större omsättning, har lite fler divisioner och ben och då att det kanske inte blir lika slaget som den har varit framförallt 2022-2023. Och bolaget indikerar eller talar om att det finns flera andra potentiella intäktsben och givetvis måste man ju fokusera sina resurser på där den största potentialen är, men jag tror att det kommer finnas väldigt intressanta nyheter över detta året, men kanske nästa år måste man kanske också se framför sig att de gör någon slags kapitalmarknadsdag där de artikulerar vart de är på väg till 2030, vilka olika intäktsströmmar de kan satsa mer på. Det blir sjukt spännande. Paradox hade en Q1 där man inte släppte några nya produkter. Trots det så minskade omsättningen bara 4%. Och när vi tittar tillbaka så för ett och ett halvt år sedan när man kom med nya produkter då hade Paradox en EBIT-marginal på 40%. Nu i det här kvartalet så ligger lönsamheten på 32%. Så ändå väldigt god lönsamhet i ett kvartal utan spelsläpp. Det är ett bolag som fick lite kritik för att de gav sig in i nya segment. Och nu tycker vi ändå att man tagit sig igenom den värsta delen av den här omställningen tillbaka till kärnan, strategispel. Så det är världens mest lönsamma bolag inom dataspel vad gäller EBIT-marginal. Vi tycker att ytan under kurvan är god. De är långsiktiga det vi gör. Och vi kan bara säga att alla de här mötena vi haft i år, framförallt efter Q1-prestationen, så känner man ändå att det finns en större entusiasm i bolaget nu än för både 1, 2 och 3 år sedan. Så ett litet snabbväxande bolag som i år då kan generera lite mer än 1 miljard i EBIT. Och där vi känner att ytan i kurvan faktiskt fortsätter växa. Hela sektorn har genomgått en kris. Och är i en kris. Är i en kris. Bolag som är väldigt breda, de har drabbats mer. Och där är ändå Paradox ett undantag. De har tydlig fokusgrupp.
Och de har ju byggt sin modell på väldigt mycket återkommande intäkter. Och gör de bra innehåll till sina kärntitlar så köper folk de expansionerna. Och de kan bygga produkter som under 7, 8, 9, 10 år ökar omsättning varje år och lönsamhet. Så vi tycker att det känns väldigt, väldigt bra. Den saken vi lyft mer om de sista 2-3 åren är att gör förvärv om det är rätt. Och då vill vi inte att de som Embracer ska springa ut och låna pengar och åka jorden runt och vara opportunistiska. Men vi tror ändå att de är en så pass god och konsoliderande kraft. De har en väldigt fin bolagsstyrning. Så det är ett bra långsiktigt hem för mellanstora studios. Och där har de också varit mer tydliga sista halvåret bara. Att de vill verkligen få till deals. Men de kommer vara stentuffa på pris. De kommer vara tuffa på kultur. Och de måste känna att det finns synergier. Annars gör de hellre små bolt-on acquisitions som blir mer som acquihire. Så att de är väldigt, väldigt kräsna vad gäller förvärv. Det ska ticka alla boxarna. Och det är lätt att stå på sidlinjen och heja på och säga kör nu, 1 + 1 blir 3. Men i det här fallet så känner vi ändå att de har en väldigt bra strukturkapital inom M&A och har träffat många under många år. Så någon gång hoppas vi att den diskussionen kanske mynnar ut i något positivt också. Ja, och de har 1,5 miljard i kassan för att backa upp det. Så det finns ju verkligen möjligheter för dem om de gör det rätt. Priser på spel, där tror jag att man redan ser att de testar strukturella prishöjningar på DLC, alltså återkommande innehåll eller till existerande spel. Där kommer prisnivåerna kanske gå upp någon $5-10 strukturellt. Det blir väldigt intressant att se vad Take-Two tar för GTA. Det kan vara sådär bellwether som får upp hela prishavet för dataspel. Men är det någonting som de duktiga på så är det faktiskt att ta betalt för extra material i Paradox. Men de kan ta lite till, tror jag, över tiden. De har att när de tar mer så är det väldigt låg elasticitet. Ja, det är det som varit väldigt tydligt. Är bara innehållet bra, då har liksom Paradox världens enklaste jobb. För kunderna som är dedikerade, 20 miljoner globala grand strategy-nördar, om man får uttrycka sig så, kommer köpa allt bra som Paradox släpper, oavsett om det kostar extra material eller en DLC för $20 eller $30. Så det finns ett strukturellt tryck uppåt på pris, definitivt. Kikar vi på Sectra, portföljens kanske dyraste aktie. Den dyraste aktien, men också den klarast skinande stjärnan. Ja, man ska nog älska alla sina barn lika mycket, men medtechbolagen kan man tycka om olika mycket. Och Sectra är ett fantastiskt bolag. De har en enorm duration i affärsmodell. De kontrakt man tagit nu i Q1 och även tidigare är i 10% större än vad man gjort historiskt. Vi har träffat bolaget mycket. Vi har träffat deras konkurrenter. Vi har träffat lite branschspecialister. Och vi tycker att det är en ångvält som bara fortsätter att rulla fram i väldigt hög hastighet. Och där tycker vi då att i Q1 så hade man ingen fantastisk omsättningstillväxt, utan den siffra man ska titta på är orderingång. Och där var orderingången faktor 3-4 större. 40% upp på helåret då. Så att, de är ju också inne i en resa. Från engångslicenser eller eviga licenser till SaaS. De är kanske knappt halvvägs därigenom. Så multiplarna talar ju lite för högt språk. Den underliggande verksamheten har en tydligt lägre multipel när de väl är ute ur den här förändringen. Lönsamheten. De har ju ett mål på 15% marginal. Vilket med en fullt genomförd SaaS-resa är alldeles för lågt. Skulle jag tro. Och de tycker själva då att om de har mer än 15% då har de investerat för dåligt. Men frågan är om ens Sectra kan hitta nya intäktsspår att investera i när de väl kommer igenom den här resan. Det är otroligt bruttomarginaler är väldigt höga, om man säger så.
Bästa pushback eller diskussionspunkt i bolaget har ju varit att de har vunnit stora kontrakt. Men det krävs många anställda för att göra implementationer och rulla ut dem. Har de bandbredd när de går till att göra så stora projekt som ett Kaiser, som är många städer och delstater där man måste tillpassa mjukvaran i vissa fall. Och där har väl de varit väldigt tydliga med att de har väldigt många implementationsteam och att det funkar väl att skala upp implementation. Men implementationsfrågan är väl det som vi kommer lyfta med dem och diskutera väldigt ivrigt under det här året. Det blir ändå centralt att där måste de ändå leverera de har lovat. Givet nuvarande värdering. Absolut. Och pushback på pushback blir ju då att de har partners. Inte minst med några av branschens mest centrala spelare som Epic. Som gör ett ERP för sjukhusen. Även partnerskap med Microsoft. Vars intresse då är att lagra dessa petabytes av bilder. Men implementation blir någonting som blir den trånga sektorn. Precis som Paradox har en trång sektor i Game Directors. Ja, och människor. Så att det kommer inte bli oändlig tillväxt även. Attraktionskraften ligger ju att de har kanske 20 års runway etc. Tittar vi då på Xero, Australiens Fortnox, så kom de också med en väldigt stark Q1-rapport. Bolaget växte sin omsättning i Q1 med 25% och man ökade marginalen till 31%. Det är ett snabbväxande bolag som var i break-even när vi kom in i det, men nu då har en väldigt attraktiv EBIT-marginal i verksamheten. Så det var ändå ett steg uppåt både i marginal och tillväxttakt och den rapporten togs också väl emot av marknaden. Vi har också sett nu under det här tariffkriget att när det varit volatilt på Stockholmsbörsen, när det varit volatilt i USA, så har Australien med sitt superannuation-system för pensioner tickat på väldigt bra. Så att det varit lägre volatilitet och ett väldigt starkt börsår i Australien. Och då är det tacksamt att ha lite olika bolag i olika regioner för att den totala volatiliteten för oss blir ändå lägre. Så det är ett bolag som går från klarhet till klarhet och nu när ett Fortnox försvinner så känner vi ändå att durationen i Xeros affärsmodell är väldigt hög. Fortsatt så är just den här framgången i USA, det är den frågan vi stöter med bolaget. De är helt dominanta i Australien och Nya Zeeland. De växer bra i Storbritannien, de växer bra i Sydafrika. Men USA är den marknad där de måste verkligen visa sig. Och där har de ändå några konkurrenter som är större, som har sämre mjukvara. Men det är en tuff marknad att slå sig in. Så att kontinuerligt varje halvår och kvartal följa hur det går vad det gäller USA. Det är den absolut viktigaste faktorn i Xero. Men det vi sett historiskt i det här bolaget och många andra som gör systemkritisk mjukvara är ändå att framgång föder framgång. Och vi tycker att de har mognat. Det teamet som kör bolaget nu jämfört med 4 år sedan eller 5 år sedan vi kom in i det här känns ändå lite mer seniort. De har växlat upp på alla punkter och är väldigt duktiga kommersiellt. Man ska ha bra produkt, men ett Xero måste vara supervassa kommersiellt, precis som ett Adobe, om de ska växa i samma takt som konkurrenterna. Absolut. Ja, går vi då till fondens kanske sämsta bidragsgivare, Novo Nordisk. Det har varit en fruktansvärd resa sedan i december. Då första studien som visar på CagriSema som hade underskred de förväntningar som var. Aktien var ner 20%. Sen har det varit skada på skada egentligen och en värderings... vad heter det? En värderingskontraktion. Kontraktion heter det. Av Guds nåde. Och det har inte spelat någon roll att man har levererat fina data på ett amikritin. Som om vi tar nuvarande produkter, framtiden blir CagriSema och därefter kommer amikritin. Där har ju datan visat på fantastiska resultat. Men det har inte spelat så stor roll, utan det har... Jag tror att diskrepansen rent forskningsmässigt, det här är ju ett arms race mellan Eli Lilly och Novo. Och diskrepansen har väl aldrig varit större än den är just nu. Samtidigt så är det just Eli Lilly och Novo. Det har vi pratat om tidigare. De enda två som faktiskt har produktionskapacitet för att fylla det behov som finns på marknaden. Fråga om Novo. De gjorde en tabbe i Kanada. Ja, vi har inte grävt jättemycket i det. Men det ser ju otroligt taffligt ut.
gör det. Det går inte att veta om man inte har träffat dem och dubbelklickat på det. Men någonstans, vad som har varit förvånande är att Novo har, alla bolag kan ha operationella utmaningar, men att man inte har, där man verkligen har misslyckats är ju hur man har kommunicerat. Den där studien från december, den var ju egentligen bra, men det är ju en skandal att liksom lilla, vad heter bolaget? Zealand Pharmas vd ska vara den som är ute i marknaden och förklarar att det egentligen var en bra studie. Att problemet var att det var frivilligt och att de som uppnådde sina mål, de kunde avsluta sin behandling. Så rensar man för det, så var ju viktnedgångar och hälsoeffekter bättre än vad bolaget hade guidat för. Nu i helgen så är det dags för deras viktigaste årliga konferens, American Diabetes Association, ADA-konferensen. Och det är en tillställning som håller på i 3 dagar. Och där har faktiskt Novo då skickat in 29 stycken olika scientific papers. Och när man läser igenom den listan på studier som de har skickat in, så är den mycket bredare och mycket djupare än Eli Lilly. Och det är allt från olika typer av sjukdomar, metabola syndromet, det är NASH, fet lever, alkoholism och så vidare och så vidare. De skickade också ut en pressrelease i förra veckan och skrev att det kommer komma 29 papperna. Och det var ju första gången vi såg från Novo att de faktiskt i rubriken skrev Very strong data. Och då nämner man både CagriSema och Amycretin, som är den produkt som vi i alla fall ser mest fram emot. Man sa också att man kommer göra ett påskyndat förfarande för Amycretin. Hoppa över fas 2 och egentligen gå snabbare in i en fas 3-studie. Man har också filat en oral version av semaglutid mot fetma. Och kommer troligtvis komma ut före Eli Lilly med sin första orala produkt. Så trots att aktiekursen säger att det är katastrof i både Novo och känns som hela Köpenhamn då, och deras index, så finns det intressanta saker där. För oss så är det innovet väger 4%. Det är väldigt låg värdering. Och det är det enda läkemedelsbolag som är vågat vara kvar. Det är en sektor som gått väldigt svagt. Så vi kan vara glada för att vi inte haft fler läkemedelsbolag. Men det känns ändå som att i dagsläget så är det kanske värdering mot det de har presterat inte helt rimligt. Samvetsfråga. Samvetsfråga. Nej, men samvetsfrågan är ju, kommer du att offra midsommarfirandet för att titta på dessa prestationer? Ja, det blev en väldigt bra fråga. Men det ska väl ändå bli väldigt intressant att se, och tycker väl också att analytiker generellt har blivit mycket mer positiva sista månaden. Både när man ser på det som skett i USA, där man har stängt ner möjligheten till compounded semaglutide, som var en möjlighet som egentligen farmaceuter hade på grund av att de hade problem att producera tillräckligt. Och nu försöker man få Hims & Hers och andra butik och retailers att gå över att sälja Novo och Elis produkter. Det hjälper både Eli och det hjälper Novo. Så det känns ändå som att vinden börjar vända lite vad gäller både vinstförväntningar och vad analytikerna tycker. Trots det så Novo växer i år kanske 20% med ökande ebit-marginal, och i dagsläget så har de ändå en marginal på närmare 50%, vilket är urstarkt. Det var så stort bolag. Ja, det är svårt att se att den affärsmodellen kommer rubbas. Vi har debatterat det här. Det är enproduktsbolag, enbent i termer av diabetes och fetma och hela den biologiska mekaniken bakom det. Samtidigt så sitter de ju också på den största datamängden vad gäller just de här mekanismerna i kroppen. Och nu har man gått in i ett AI-samarbete ganska nyligen. Jag är väldigt intresserad i att se vad de kan komma fram till. Vi har pratat ganska länge om att man borde kunna slänga AI, kasta AI på deras slagghög av data. Precis som alltså jag tänker på Lucara Diamond som satte in en maskin från Tomra, gå igenom slagghögen vid diamantgruvan. Hittade massor med diamanter man missat i övrigt. Lite grann analogt att sätta en AI-maskin på slagghögen av data inom just diabetes, fetma, mekaniken, kroppen. Kandidater till nya produkter, fantastiskt, kanske kliniska signaler man missat och så vidare. Det blir sjukt spännande att se. Hoppar till sista bolaget i listan här då, ChemoMetec, ett danskt medicinteknikbolag som gör cellräknare.
Deras produkter används inte minst inom gen- och cellterapi. Och där har ju sista veckorna varit 2 intressanta studier som kom ut. Först var det en studie på bukspottkörtelcancer. Det är en kategori där det har varit omöjligt att behandla folk. Överlevnaden har varit i princip 0. Och där har man nu med ett vaccin som bygger på ChemMetec's teknik för cellräkning lyckats bota en väldigt stor del av den populationen. En studie på ungefär 100 deltagare. Så att den är ändå okej stor för en så typ av ovanlig cancer. Och det ger ändå väldigt mycket hopp, både för den typen av patienter, men också för det faktum att cell- och genterapi och precisionsmedicin kan rita om hela läkemedelsbranschen som den ser ut idag. Och där vågar inte vi köpa eller ta bett på läkemedelsbolag eller biotechbolag A eller B, men ChemMetec säljer till alla projekt som finns. Det kom också en liknande studie som också var en typ av vaccin, och det var för multipelt myelom. Och där så hade man en låg överlevnadsgrad på 5 år. Den var inte obefintlig som är bukspottkörtelcancer-exemplet, men en låg överlevnad. Och där lyckas man också med enorm statistisk signifikans på det här vaccinet bota väldigt många patienter. Så nu börjar ändå komma fler studier som visar att CAR-T, att CRISPR och hela den tekniken som ligger bakom faktiskt kan göra livet mycket bättre för stora patientpopulationer. Och den största händelsen i år är ju då att det här bolaget ChemMetec har historiskt gjort en cellräknare som man måste jobba med manuellt. De har inte funnits så mycket inom bioprocess, utan där är det andra aktörer som historiskt gjort cellräknare. De 2 största bolagen inom bioprocess har valt att börja avveckla sina plattformar för att de är gamla och har inte den tekniska innovation som behövs för framtiden, och har satt ett bäst före-datum för när de kommer att vara avvecklade. Och då har ChemMetec släppt då en plattform som heter Excitomatic, där man ska adressera bioprocess och där det här sker i mycket större skala. Fördelen med bioprocess är också att utöver forskning så används det i en större utsträckning i produktion. Så det är större volymer och det finns fler kontrakt. Bolaget själva har ju nu på sista callet för första gången uttryckt en större entusiasm kring att de faktiskt kan sälja många av de här maskinerna redan i år. Så det är inte 1, 2, 3 år bort, utan det är år man ska börja sälja. Och det är väl bubblat lite när vi gjort channel checks och försökt fråga folk i sektorn att vi hade inte riktigt förstått att flera av de här konkurrenterna börjar lägga ner sina plattformar. Det gör väl allt annat lika att det går kanske lite fortare för dem att vinna om de har rätt product market fit och den här produkten är bättre och har bättre effektivitet än de incumbents som finns. Men det är väl det vi ska liksom följa under året. Jag skulle faktiskt vilja förstå det där lite bättre. Varför ett Roche, som inte är ett litet musföretag, väljer att liksom sunsätta. Okej, att den tekniken, den är gammal, men varför kan inte de med sina resurser hitta en ersättare? Om de inte gör det så finns det ju en fantastisk potential för ett ChemMetec. Om man ska problematisera ChemMetec så ja, det är ganska litet danskt företag, väldigt ung vd, liten organisation, liten tight organisation. De har fått kritik för sin governance. Vi har väl inte varit superimponerade av styrelsen och så vidare. Så ja, men vi gör väl vad vi kan för att vara behjälpliga på governance-området på ett vänligt sätt. Och tillsammans med Xvivo så är väl ChemMetec det bolag som på 5-10 år har möjlighet att växa snabbast organiskt. Ja, alltså total TAM eller vad man nu ska kalla det. Och så att följa Cytomatica nu varje kvartal som kommer, det är väl det viktigaste. Och försöka förstå vad sker där på djupet. Och där kan det ibland vara svårt att komma in under djupet, verkligen förstå kundcase och fatta vad är skillnaden och så vidare. Och inte glömma att det finns en konservatism, att det kan också ta längre tid att byta ut. Så att följa Cytomaticas intäktstillväxt nu varje kvartal, det blir väldigt centralt i hela ChemMetec-analysen. Gott. Här är, ja, vi har varit igenom ganska mycket av det här, men här är bara de största innehaven i Tinno-teknik just nu. Topp 9. Så det kan vi gå vidare då, om det inte är några speciella frågor som jag ser. Ja, om det var bra tillväxt i Tinno-teknik så är det ju ännu bättre i TIN World Tech. Och framförallt då en imponerande lönsam tillväxt. Och här har vi då
topp 6 vad gäller performance eller rapport kraft under Q1. Största i år då var ju att vi sålde väldigt mycket hälsa i mars och ökade upp tech markant och hade lite tur med den timingen. Ett Broadcom plockade vi in och det blev faktiskt topp 3 största innehav från 0. Den aktien är upp 40% sen vi köpte den. Tyckte det var en stark Q1. De växer mycket. Vi tror att de kommer fortsätta växa. Vi märker att det här med custom silikon fortsätter. TPUer är viktiga. Alla är väldigt entusiastiska kring Nvidia. Och vi tror väl att både Nvidia och Broadcom, det känns som en mera riskjusterad position att äga båda. Väldigt god lönsamhet och återigen i mars under tarifferna så såg vi ett bolag som kommer fortsätta växa och prisade som att de skulle sluta växa. Det var egentligen så det ser ut. Nvidia är det bolaget som vi har tradat mest i år. Där hade vi en stor position, det var tredje största bolag i februari-mars. När aktien är uppe på $150 så var vi i USA. Vi träffade allt och alla inom AI. Och där drog vi egentligen 2 huvudsakliga slutsatser. Den ena var att vi tror på capex-cykeln. Den kommer fortsätta. Så vi försökte öka antalet bolag med exponering mot AI-capex. Men vi trodde väl att just agentic AI och mjukvara kanske tar 1 eller 2 år längre än vad folk tror. Det var den känslan vi hade då. Och då kände vi att det var lite dålig risk-reward i Nvidia. Världens största bolag i börsvärde då. Så att på $150 så tog vi ner positionen markant. Men i mars, när vi räknade på det igen, så såg vi plötsligt att aktien var närmare $100. Värderingen var helt annorlunda. Så den tog vi upp igen. Och känner nu även framgent att AI kommer fortsätta och att vi vill ha så stor exponering vi bara kan mot den här capex-cykeln. Men just adaptionshastighet, det är väl det som vi går och oroar oss för ibland. SAP kom också in här under Q1. Urstark Q1. Till skillnad från Salesforce som vi minskade till fördel för SAP så tycker vi deras strategi och plan för AI är mycket mer genomtänkt. När man träffar ett Salesforce så ekar den tunnan lite tommare kring deras AI-satsning. De kan lyckas med sina agenter men vi tycker ändå att SAP har en väldigt mycket mer tydlig och mekanisk plan för hur de ska öka omsättning och marginal och sälja bättre. Det är också lite läskigt med det som sker i USA. Och i en sån värld, istället för att bara äga amerikansk big tech, som är väldigt beroende också av en stark dollar, så kände vi att ett SAP är en väldigt lite bättre riskjusterad avkastning att ha båda och. Så det var en väldigt stark Q1 och vi tror också att den här AI-satsningen de gör faktiskt kommer att påverka resultaten även nu i Q2, Q3 och Q4. Så fortsatt framgång inom AI, det är väl vårt bett inom SAP. Och det var framförallt då lönsamhetsutvecklingen där. Alltså EBIT var ju upp närmare 70%. Så marginalen förra Q1 var ju väldigt låg. Och nu är den bara 27 och den skulle kunna säkert vara ännu högre över tiden. Så det... Trots att vi minskat mycket bolag inom hälsa har vi valt att behålla Viva. En mjukvaruleverantör inom hälsa. Det var Q1s största rapportrökare. Den var upp 19 på sin Q1-rapport. Och det är ett bolag som ökade tillväxttakten men ökade också marginalen markant. De sista kvartalen har växt 13-14%. Nu växte man 17%. Och på ett år så går marginaler från 40% till 46%. De pratar och tog upp guidance för det här året. Och återigen så är det faktiskt en väldigt tydlig AI-vinnare. Deras mjukvara kan med språkmodeller skapa ett större värde för deras kunder. Öka inträdesbarriärerna. Och tillsammans Intuitive Surgical så är väl kanske de 2 bolag vi tycker mest om inom hälsa i TIN World Tech. Ja, man kan kalla det ett hälsoföretag. Men visst, det är relaterat till hälsoföretag. Men det är ändå kul att det är ett av de företagen då som också finns i bägge fonderna. Så det var kanske den absolut bästa kursreaktionen även i TIN Teknik. Fortinet fick de fråga här om cybersäkerhetsbolagen. Vi har ju då haft lite svårt strukturellt att det är en otroligt attraktiv bransch. Behoven är enorma. Det visar inte minst alla de
komprometterande aktioner som görs och som når medierna. Det finns ju minst lika mycket till som aldrig når dagens ljus. Så det är jätteviktig verksamhet. Däremot så är branschen svår, för den är liksom uppdelad i massa olika nischer. Och i var en av dessa nischer så finns det en röd ocean av en extrem konkurrens då, inte minst då backat av väldigt mycket venture capital pengar som ju ser lockelsen i alla dessa segment. Så vi har ju försökt att fokusera våra investeringar på spelare som kan göra allt i alla sektorer. En hals att strypa för kunderna. En typisk amerikansk företagskund har över 100 olika säkerhetsleverantörer. Fortinet och Palo Alto Networks kan göra bägge två. Fortinet är en av de bolag som också hade en väldigt bra rapport, som också är lite lägre värderat än Palo Alto. Så det är ett bolag som vi har, jag kommer inte ihåg exakt när vi tog in det, men det var ju inte jättelänge sedan. Under hösten. Mm. Och det vi också märker när vi träffar bolag i den sektorn, det är att tack vare AI så ökar effektiviteten bland hacker med ungefär 1000%. Det går fortare, det blir mer avancerade attacker. När bolagen blir mer digitala så kostar attackerna mer också, i att din verksamhet faktiskt störs mer långsiktigt. Och både Palo Alto och Fortinet är båda plattformsbolag. Vi var träffa bägge i Silicon Valley, och det vi försökte gräva i var hur vinner de nya kunder på att vara en plattformsleverantör. Och det blir lite samma situation som vi ser i Microsoft. Det är väldigt uppenbart att motparterna vill ha en hals att strypa, och inte minst, det kommer alltid finnas de som går för golden standard i varje segment, best of breed-tänk. Men när man har också en tech-plattform och lägger all säkerhet hos en leverantör, då minskar man vissa typer av intrångsvektorer. Och i en AI-värld så tror vi att cybersäkerhet kommer vara väldigt, väldigt centralt. Vi ser det i Yubico här i Norden, som är enda cybersäkerhetsbolaget lokalt. Ja. Men Fortinet och Palo Alto, det är de bästa plattformsleverantörerna vi hittat i USA. Och lite grann gratis då med Sectras fantastiska medicinska mjukvarulösningar. Där får vi också med en av de absolut bästa verksamheterna i form av Sectras säkerhetslösningar som framförallt skyddar då stora infrastrukturprojekt som dammar, som kraftverk. Och inte minst, mest känt är väl deras Tiger-telefon som är helt krypterad och säker. Sen de sista åren så har vi kämpat mycket med att inte bara investera i de största techbolagen. Vi vill också hitta morgondagens vinnare. Och det är ett large cap vi har tagit in i år som verkligen betalt sig kortsiktigt. Och det var Monolithic Power Systems som vi plockade in också i mars i den här kraschen. Det är ett bolag som är specialiserade på power delivery till datacenter. Men de har också bland annat en stor satsning på robotar. Men också på laddstationer för elbilar. Så att det är det mest välskötta bolaget vi hittat inom power delivery. Har växt mycket snabbare än andra halvledarbolag de sista 10 åren. Och har historiskt varit väldigt dyra. Men aktiekursen imploderade under tariffkriget. Vi trodde väl att deras omsättning inte skulle gå ner så mycket. Och sen vi kom in så tror jag att aktien är upp 35%. Så vi har fått en fantastisk start. Vi hade också ett möte med det bolaget här i Stockholm. Och träffade grundaren. Som faktiskt tog sig hit och träffade investerare. Det är inte jätteofta sådana amerikanska techjättar orkar ta sig hit. Och han har varit där sedan start. Och det var ett lite udda möte. Men det vi kan konstatera är att de har ett team på 15 pers som är bäst i världen på power delivery. Det Monolithic bland annat är duktiga på är att göra mer effektiv elleverans på en mindre formfaktor. Och det som sker nu, om man tar den nya generationen och Blackwell inom Nvidia, så krävs det mycket mindre formfaktorer för att få till power delivery. Och där har de väldigt lite konkurrens. Så power delivery som är enkelt att tillhandahålla där det ska vara stort, där är det konkurrensutsatt. Men just när det börjar bli 3D, där blir det mindre storlek, där har Monolithic en urstark position över tid. Så ett ganska brett halvledarbolag som har väldigt hög tillväxttakt och väldigt hög lönsamhet. Och till skillnad från de största halvledarbolagen som alla pratar om hela tiden, så är Monolithic flyget lite under radarn.
Så som en aktiv fond så det är kul om man kan hitta lite mindre bolag som inte alla kikar på och faktiskt få betalt för det. Och det ska gudarna veta att det inte varit enkelt att hitta bra halvledarbolag utanför de här direkta AI-relaterade spelarna. Det har varit en oerhört tuff nedåtcykel i den branschen. Men nyckeln här är väl just slutanvändningen. Och hittar man då ett segment som kommer att växa oavsett vad nästan de närmaste åren, då kan man då hitta sådana här små guldkorn även bland de lite mindre halvledarföretagen. Ska vi då komma in på vårt science fiction segment här? Ja, nej men lite framtidsvisioner måste man ändå ha och ibland är det kul att nörda ner sig i olika ämnen och ett sånt ämne vi har spelat mycket tid på i år är humanoida robotar. Jag vill bara säga först att verkligen rekommendera att gå in på teamfonder.se och läs vår kollega Sebastians text. Väldigt bra, lite mera long read än vad vi hinner med här. Så man kan verkligen rekommendera att de som är intresserade av science fiction gör. Och någonstans då så AI-revolutionen är här. Språkmodellerna är väl kanske då hjärnan inom AI. Men någon gång så kommer vi också behöva korpus som förkroppsligar AI. Och humanoida robotar, fördelen med dem är att som en språkmodell funkar så kan man prata med dem och lära dem utifrån människans perspektiv. Och det har väl länge funnits industriella robotar där man skriver rader av kod och där man hårdkodar varje rörelse. Och det kommer fortsätta att vara så inom vissa typer av bilfabriker där man behöver en sån specifik robot. Men i år är första året där vi börjar se lite konkreta exempel på både amerikanska bolag men i synnerhet många kinesiska leverantörer som försöker att stoppa in humanoida robotar, inte minst inom lager där både Amazon och massor med kinesiska bolag har börjat experimentera ganska mycket. Och vi tror väl att det här är någonting som kommer komma och det kommer komma i stor kraft. Det kommer inte vara jättelätt att hitta nischvinnare på det här. Men Alphabet hade ju för 2 veckor sedan Google I.O. som är deras årliga konferens när de pratar om techtrender. De går från klarhet till klarhet och vi skulle säga att det är det billigaste AI-bolaget som finns där ute. Om man tror att AI Overview och att deras nysatsningar inte kannibaliserar alldeles för mycket på sök. Vilket det verkar som att de kanske kan lyckas med. Men något som fångade vårt öga var ändå att de har Android, vilket är en plattform för mobiler. Och de vill ju nu bygga Google Robotics. Och om man tänker sig vad det kommer kosta och deras 30-åriga försprång inom AI så är ju ändå Alphabet och Google ett bolag som skulle kunna lyckas med att få fram ett operativsystem för robotar. Och då tänker vi dels robotar som är anställda av företag och jobbar till exempel på Amazon med att sortera paket. Men vi tror ju också att runt hörnet så ligger de här konsumentrobotarna som är i hemmet och hjälper till. Och vem vet, det kanske så vi kommer att klara den hälsoklippa som finns med välfärd och åldrande befolkning. Så Google Robotics tycker vi är superspännande. Vill man vara lite visionär också inom Nvidia så har ju de en mjukvaruplattform som heter CUDA. Och här och nu så säljer de väldigt många GPUer till AI-center och det är de bäst på i världen. Men hela mjukvarulagret så försöker de ju också att prata väldigt mycket nu kring fysisk AI. Och det kanske inte ligger 1 år bort, men vi tror 5 år bort så skulle det kunna vara en otroligt stor intäktsström för ett Nvidia. Och de är ju ändå ett sånt bolag nu som har det kassaflödet att de faktiskt vågar försöka att bli störst och bäst genom att göra både träningsplattformar men att försöka förkroppsliga AI genom fysisk AI. Och jag tycker tillsammans med Alphabet så är det de 2 mest intressanta mjukvaruleverantörer innan humanoida robotar som vi kan identifiera i dagsläget. Och sen har du då kombinationen av det där med sensorer, sensorik kallar vissa det. Dynamiska växlar, alltså istället för kugghjul så använder man annan teknik. Den här innovationen som sker i den fysiska världen som kombineras ihop med AI och utvecklingsverktygen. Det är det då som på något sätt ger löfte om att ge frukter i form av humanoida robotar inom bara några få år. Och det blir intressant då. Det kommer ju gynna några av de här bolagen i portföljen. Inte minst ett Keyence.
ett av få japanska innehav i TIN World Tech. Som, om man gör en större, liksom bredare studie av hela robotikområdet så som det står och går idag. Hur många bolag har vi gått igenom? 50? Ish. 50-ish. Ja, och det som poppar ut, det är massor med intressanta bolag, men ofta en röd ocean av konkurrens och ganska skral lönsamhet på många håll. Det bolag som sticker ut i robotvärlden är ju Keyence. Jag tror inte det är någon slump att de med sin långa erfarenhet inom factory automation, att de också har blivit väldigt duktiga på just sensorik för stabilitet och precision. Vilket ju blir väldigt nödvändigt om en robot ska kunna plocka upp en penna så här och vrida på. Ja, finmotoriken måste ju till för att det ska bli riktiga bra robotar. Monolithic Power Systems som vi nämnde tycker vi också är en tydlig vinnare här. De har ändå substantiella intäkter från det. Och det handlar om att ska man få robotar som rör sig snabbare och blir mer effektiva så blir Power Delivery väldigt centralt. Både robotar som kanske kan ladda lite oftare, men någonstans ska du ha en humanoid robot som presterar. Jag tycker man kan jämföra med faktiskt med robotgräsklippare. Så har en gräsklippare med litet batteri och långsam laddtid så blir det svårt att få produktivitet över dygnet. Så Power Delivery, precis som sensorik, så krävs det en liten nischvinnare, och Monolithic Power Systems är ett lönsamt bolag där det här blir en acceleration. Det är inte att vi tar ett bett på någonting som är forskningsstadie, utan det är ett nytt affärsområde, ett bolag som redan är bäst i världen inom alla andra områden. Och det här är de 4 tydligaste vinnarna som vi har hittat i dagsläget, och tycker precis som att alla pratar om språkmodeller och alla pratar om AI nu, när vi sitter om 2-3 år så tror vi att humanoida robotar kommer bli ett sådant supertema tillsammans med cybersäkerhet, och vi kommer med ljus och lykta försöka leta efter andra vinnare om det dyker upp några sådana. Men allt är inte humanoida robotar, det finns även rullande robotar, och vi har nyligen testat både Teslas självkörande bilar och Waymo. Waymo kan man bara testa med en amerikansk telefon, så vi hade lite problem. Vi var tvungna att kidnappa en person som tog oss med på en liten Waymo-tur. Och det som förvånade mig var alla mikroskopiska eller väldigt små rattrörelser som roboten gjorde. Ja, det förvånade mig faktiskt. Att det var mer behagligt att åka, eller? Ja, och därmed, det var inte så att det märktes på körningen, men den höll hela tiden på att justera ratten. Vilket var förvånande. Men väldigt bra. En säker och trevlig tur. Och det var väl likadant med Teslas senaste version. Att ja, du går in i bilen, tar mig dit, den backar ut själv och kör till stället där den parkerar själv. Och det exemplet vi fick prova då, det var FSD 13 tror jag. Och bara för att ge lite förklara vad upplevelsen var då, var att man gick in, man slog in sin adress. Sen åkte jag i alla fall 20 minuter utan att vidröra ratten eller någonting. Och den enda regeln var att man fick inte titta bak i baksätet mer än 15 sekunder. Du fick inte titta ner en telefon heller. Mer än 15 sekunder. Ja, och 15 sekunder är ändå ganska länge. Och det kändes väldigt tryggt. Sen så har Tesla valt en helt annan väg än Waymo vad gäller LiDAR. Skulle man tvingas betta så tror väl ändå vi att LiDAR kommer bli standard i bilar. Och det är den vägen som de flesta kinesiska bilproducenter valt. Men man går verkligen och längtar efter en dag man kan åka med Waymo i Stockholm. För det kommer underlätta så mycket. Och det kommer kunna bli fantastiskt. Dels att man kan sitta och jobba, man blir inte illamående. Det är en tyst, ren upplevelse. Superimponerande. Och det var också kanske för mig då, återigen, första exemplet. Där man tar språkmodeller. För Tesla nu är ju helt och hållet en språkmodell som de byggde. 6 miljoner klipp, 20 sekunder som de tar beslut kring. Och förkroppsligar AI genom en tjänst som känns som att det här är framtiden. Och precis när ett Midjourney kom, eller ett ChatGPT, självkörande bilar, det blir så ett enkelt exempel de flesta tar till sig. Om 1 eller 2 år då kanske man kan tänka lite mer lateralt eller exponentiellt eller spatiellt. Och hitta nya exempel som man inte ens hade förstått. Men självkörande bilar kommer komma. Det är väl ändå känslan. Och möjligtvis också en väldigt liten fin option i ett alfabet. Tror vi. Ja, på något sätt som konsument så
jag kan inte komma ifrån att det känns lite mer trovärdigt och med alla synliga sensorer. Man går in, sätter sig i den här bilen, så ja, den här bilen har koll. Alltså i en Tesla då så är det potentiellt då en mycket lägre kostnad of ownership, och att man har en vanlig bil som gör samma saker. Men ja. Och ska man då kommentera på Teslas program för detta kring humanoida robotar? Vi var på dess huvudkontor. Vi bad att få titta på robotarna. Det fick man inte. Utan de var väl undangömda för alla investerare. De säger att första versionen de släpper kommer kosta ungefär $100,000 i försäljningsled. Och där tror man att de kommer ha en marginal som är bättre än på bilarna, men de säger 20-30%. De har ju också räknat ut att när de kommer under 1 miljon kronor då i pris för en robot, då blir det ofta lönsamt för ett bilbolag eller för Amazon att köpa en humanoid robot. Det blir lättare med schemaläggning och det blir lättare att lösa problem när man både har industrirobotar med humanoid robotar. För det är så många applikationer. När du åker runt i Tesla-fabriken och ser det, så fattar man att det är ändå väldigt många steg där du ska lyfta in något i ett rack, där du ska ta in en bil och borra något i slutmontering. Och precis som många andra nu så försöker man att bygga en plattform där de går bredvid roboten och visar hur man gör. Och sen så ska roboten utföra det så autonomt som möjligt. På det investerareventet när de hade robotar som var fjärrstyrda fick de mycket kritik för det. Men det var ett investerarevent, och när man var på fabriken och träffade dem på robotics-teamet så fick man ändå lite känsla för att de har kommit mycket längre internt och de har löst väldigt många problem. Och det är inte 5 år bort, utan de kommer att stoppa in Tesla humanoida robotar Optimus redan i år. Det var ändå det budskapet de hade. Så att det kommer ske i år. Sen var det också lustigt när vi träffade de här personerna som ändå var relativt högt uppsatta på bolaget och fråga: men om nu försäljningen dyker på grund av att Elon Musk är väldigt kontroversiell, varför gör ni inte bara av med honom? Och då var deras ärligaste svar var att det finns ingen annan på Tesla som har hans vision. Vi kan inte ersätta någon med någon annan. För om vi rekryterar någon på gatan, en annan börs-vd, så har inte den personen samma vision kring autonoma robotar och bilar. Så att man blev lite ödmjuk för att de kunde inte leva med eller utan Musk, kändes det som just nu. Och det fanns en ganska stor frustration ändå kring att varumärket åkt på så mycket stryk. Men ibland så är minnet på börsen kort. Vi är inte aktieägare i Tesla idag. Men om humanoida robotar tar fart så definitivt så är det, ska jag säga, ett av de bolag man ska hålla koll på. Ja, en lockelse i alla fall. Men det som verkligen irriterade mig när vi gick runt i den bilfabriken och gissa slumpvis vilken annan bilfabrik som helst, det är ju att koka robotar överallt. Och jag förstår inte hur tyska staten kunde släppa iväg det bolaget till kinesiskt privat eller halvstatligt ägande. Det retar mig till döds. Så. Om man egentligen bara kommer tillbaka till den USA-resan, så vi försöker åka till USA så ofta vi kan. Träffa bolagen. Den resa vi gjorde under våren gjorde vi större förändringar i portföljen än normalt. Och återigen så var den här röda tråden att vi tror att agentisk AI tar lite längre tid. Men att capex-cykeln är väldigt, väldigt stark. Det finns ju en typ av paradox här. Och det är att om man tar alla hyperscalers, det gäller Amazon, Microsoft, Alphabet och Meta. Så om man inte spenderar max nu, så kommer man vara ute ur racet om 1 eller 2 år. Och vi tror väl att den här capex-cykeln fortsatt kommer vara väldigt, väldigt stark. Det var lite diskussioner här nu för någon månad sedan om Microsoft skulle skära i sin AI-budget. Men största deltat i Q1 var ändå Amazon som höjde sina capex-planer för AI för det här året ganska markant med 20-30%. Så det var en stor höjning. Och de bolag som vi faktiskt minskade på grund av det här var Salesforce och Adobe. Adobe har sin Firefly-satsning. Men när vi träffade dem så kändes det som att de kanske inte låg rätt i hur man jobbar i ett workflow inom AI. Utan försöker tillämpa AI på ett utdaterat workflow. Salesforce var lite samma sak. Och
kanske öppna upp lite transparens också för kunderna. Ja, alltså dels, man måste alltid, Charlie Munger säger, invertera. Så att vi gick väl in i det här med, och en gnagande fråga i huvudet är detta överoptimism, överinvesteringar? Är det här, liknar detta liksom TMT-bubblan när Ericsson och Cisco tjänade massor på att det lades ner massa fibrer i marken och köptes massa spektrum i luften. Och svaret som vi fick från flera håll att det här är annorlunda. Okej, varför då? Jo, fiber i marken, den kan leva länge. Samma med spektrum kan leva länge. De här investeringarna som görs, de blir obsoleta på 4 år. Så om man vill vara med i det här racet så måste man fortsätta att investera. Och lite grann är det ju en kapprustning. Det är man inte med i racet ett år, pausar man sina investeringar ett år, nu tar vi lite lugnt ett tag. Nej, men då är du ute ur racet. Och det mest förvånande är faktiskt att ett Oracle har kunnat ge sig in i racet. A day late and a dollar short var analytikernas dom då, men de har faktiskt kommit upp på en skala som de faktiskt gör så bra saker. Och vad blir Larrys nya smeknamn då? Jo, Landlord Larry. Landlord Larry, och vad betyder det då? Jo. Nej, men så här, hans AI-datacenter, de ska man då få hyra in sig för att träna sina egna modeller. Det är exakt så. Så att han kommer inte bygga någonting själv. Inga foundational models. Men det finns säkert en smart... Har man miljarder i kassaflöden så kan man bygga de här datacentren och fortsätta låta folk skapa, träna och operera sina modeller i de datacentren. Avkastningsfrågan är den miljarddollarsfrågan. Vad kan avkastningen bli på dessa investeringar? Hittills kan den inte vara för dålig. För då har folk redan, det är börsnoterade bolag med styrelser som kräver avkastning och aktieägare som kräver avkastning. Men det är svårt att se om det här är infrastrukturlagret. Så är det lite svårt då på ryggen av möten med bolag som Adobe och Salesforce att se någon vettig avkastning. Tvärtom så är med Salesforce Agentic AI, alltså de exempel de tar upp är att i ett callcenter så kan man använda våra agenter för att lösa uppgifter mer effektivt och så vidare. Problemet är ju att om man tidigare då som Salesforce har bundlat, alltså sålt ett paket av mjukvara inklusive de här sakerna, så kan man ju då jämföra som kund. Hur många tokens tog det för att bygga det här? Och på något sätt så finns det en risk att i vissa applikationer kan bli mer transparens och ett race mot botten med att i värsta fall då ett kost plus pris för de här tjänsterna. Så det var gravt oimponerande från ett Salesforce. Adobe hade vi faktiskt redan hunnit göra oss av med innan vi åkte dit. Och vi fick bekräftat att det var rätt. Så att man ska nog vara än så länge i infrastrukturlagret. Både på de som infrastrukturköparna och opererarna. Och i bakänden. I infrastrukturleverantörerna. Och fortsatt leta aktiv i applikationslagret. Men då med väldigt kritiska ögon skulle jag säga. Och ska man vara statisk eller dynamisk? Svaret där är att man måste vara sjukt adaptiv i det här. Man måste lyssna in på alla keynote som kommer ut från ett Nvidia eller ett Google. Man måste vara i USA, man måste sparka på däcken och vara adaptiv och våga ifrågasätta sin tes för att allt sker otroligt fort. Det är väl känslan. Och vi försöker ha ena benet i AI och andra benet vid sidan av AI och vara väldigt adaptiva, och då får man titta på värderingar, på tillväxttakt. Men det är svårt att komma ifrån att det är nog ändå en av de absolut största teknikrevolutioner vi sett. Den kommer ge produktivitet, den kommer förändra hur företagen ser ut. Och det vi ser också är att de här bolagen som börjar ta ett svenskt Lovable, de är inte på börsen, men de som börjar få traction, Cursor,
så går det så otroligt fort. Och om Sam Altman förra veckan sa att nu har vi lämnat escape velocity och vi har en larv i det här stadiet att det är faktiskt koden som bygger kod. Så återigen, så då kan man skriva vilken science fiction novell man vill om bolagen på börsen. Egentligen. Ska vi återvända slutligen till den där frågan vi fick i början. Och Hacksaw, väldigt lönsamt bolag. Vi har tittat på bolag. Vi är medvetna om att de går till börs. Vi kan inte säga att vi har fattat något beslut. Det är väl vore oprofessionellt att säga att vi har fattat något beslut. Men eftersom vi inte stormande är entusiastiska så kanske det säger att vi inte kommer att investera. Och det vi kan säga är att det är ju nog kanske positivt evolution att få lite fler konkurrenser på börs. Som visar att den sektorn ändå lever och frodas. Och i evolution-kontext så är vi bara väldigt glada att vi har sett stora insynsköp. Det är väl den senaste datapunkten. Om vi har funderat på att investera i flat capital. Vi föredrar ju generellt då kanske lite mer rena exponeringar. Har man ett investmentbolag som har väldigt många sådana här innehav, så har vi försökt någon gång historiskt och investera i ett investmentbolag som är ett hopplock av olika typer av bolag. Och det är lite svårt. Vi föredrar ju verkligen att vara direkt investerade i bolagen om vi kan. Vi har ju också tittat på ett CoreWeaver som kom till börs. Och det är ett bolag som har fått en väldigt stark start på börsen. Men om vi känner att affärsmodellen känns lite som att vara mellan en sten och en stenvägg. På ena sidan så har de Nvidia som en stor aktieägare som de köper GPUer av. Och på andra sidan försöker de sälja de här tjänsterna. Och förändringstakten är så hög i bägge led. Hur vet vi om CoreWeaver som enproduktsbolag är relevant om ens ett år? Det är jättesvårt att se. Och känner vi att vi inte vet, då är det bättre att vi fokuserar på ett bolag som har lite mer bredd, som har ett operativt kassaflöde och återinvesterar i nya optioner som ett Alphabet. Men jag tror man måste vara både framåtlutad och väldigt syns på en och samma gång, som jag nämnde. Ja, och någonstans, Alphabet är ett bra exempel på att det är inte bara tekniken som är så föränderlig, utan även investerares syn. 12-15 månader sedan så var högljudda krav på att Alphabets vd skulle avgå. Och idag plötsligt en visionär superhjälte. Men det har inte materialiserats i liksom någon bättre värdering på Google-aktien direkt. Men det finns en helt annan syn och både underliggande fundamenta rör sig snabbare och sentimentet ovanpå det. Så det är ju dubbel effekt. Vad gäller humanoida robotar och när de kan vara relevanta för konsumentperspektiv, om vi återvänder dit, så är det omöjligt att säga. Jag skulle inte ens våga mig på någon gissning, men jag skulle inte vara förvånad heller om det var 20-30-tal. Lätt. Förhoppningsvis tills jag hamnar i pensionsåldern. Ja, och det kommer ju gå att köpa sådana inom 2 år nu. Det finns ändå lite kinesiska bolag som försöker få ut dem. Och det krävs nog 1 eller 2 år till för att få till en riktigt bra killer app i fel benämning. Men att hitta den product market fit. Robot. Han vill inte ha en killer app. Men hitta en bra product market fit, att man känner. Och när kineserna, om man pratar prispunkt, att Tesla pratar om 1 miljon. Så när vi grävt den änden av marknaden så pratar de ungefär 200 000 för en humanoid robot. En ganska kortväxt humanoid robot kring 1 meter. Yeah. Som kan vika upp sig själv, skicka sitt paket och bidra i hemmet. Och då blir den eviga frågan då om man måste ha lås på sina köksknivar om man beställer en sån här robot. Ifall det blir fel. Når den ens upp till diskbänken? Ja, men vi tror väl ändå att det kommer att finnas konsumentrobotar att köpa inom 1-2 år. Och sen får vi se då, precis som när Apple kom med Vision Pro, kommer det vara första generationen som bara tar fart direkt? Eller kommer det krävas version 2 eller 3 och det blir lite mer av en flerstegsraket? Jag tror mycket längre. Jag tror mycket längre. Om man skulle gissa så kanske är det så. Samtidigt så pace of change är väldigt hög inom allt som har med AI att göra. Och varje vecka så blir man ändå imponerad av de exempel man kan se. Men det borde ändå vara så att kanske inom en fabriksmiljö så etableras det här först.
För att då ska de inte göra allt, de ska göra en sak. Och då kanske det går ännu enklare att lära någon via en språkmodell att prata med dem och visa att de ska bara vara väldigt hyfsat monotona i sin arbetsmetod. True that. Ja, TIN World Tech, innehavslistan. Ganska mycket som vi redan gått igenom. Men TSMC är väl en position vi inte har nämnt tidigare. Det är ju det bästa så kallade foundry, alltså gjuteriet för halvledare som finns. Alla de stora utvecklarna av chip använder dem. Nu ska vi se här. TSMC växte 42% i Q1. Ökade vinsten 64%. Så det är 30 års plus erfarenhet av att bygga det främsta av det främsta bolagen inom tillverkning av halvledare. Mycket prat om att de ska bygga fabriker i USA och jag tror att det blir ett enormt kluster nere i Arizona. Någonstans 5 olika fabs. Men samtidigt så bygger de 11 nya fabs i Taiwan. Så att totalt sett så om man ser risk i Kina, Taiwan och liknande så kommer det är väl den stora egentligen strukturella långsiktiga risken som inte kommer att mitigeras någon vidare genom att TSMC bygger 5 fabs, vilket är enorma investeringar i USA. Men det är risk som vi känner att vi kan leva med eftersom bolaget är tydligt bäst i världen på det de gör och gör det med den äran. Med det sagt så har klockan tickat iväg. Japp. Och om man ska välja några slutord så givet Q1-rapporterna och hur det går för bolagen i både TIN Ny Teknik och TIN World Tech så allt annat lika känner vi lite större optimism än vanligtvis. Det känns som att det går väldigt bra för bolagen. Trump och tariffkriget har varit en riktig svart svan. Iran-Israel kanske är en vit svan, vem vet. Men om det inte kommer nya geopolitiska kriser och även om det kommer mindre geopolitiska kriser så känns båda fonderna mycket väl rustade. Så vinsterna växer, bolagen går väldigt bra. Vi har gjort stora förändringar i år, än haft lite stolpe in. Man kan alltid hoppas på något tillbud i år, det hjälper väldigt mycket. Framförallt inom småbolagsvärlden. För det blir så mycket lättare när man får ett bud att sen vara opportunistisk och omallokera kapital till nya goda positioner. Så känns som att det finns väldigt mycket positivt att prata om. Så jag hoppas också att det inte bara blir bud utan också lite nya trevliga bolag på börsen. Det skulle vara kul om det kommer lite börsintroduktioner. Fler. För jag tror att det är bra tid i cykeln att göra dem. Det brukar vara kvalitet som kommer först. Och Apotea var väl en bra förridare. Och vi hoppas på mer. Och med det sagt så tackar vi för alla som har lyssnat. Vi tycker det är jättekul och vi önskar en väldigt bra och varm och lång sommar till alla. Och att det kanske bryter då den historiska korrelationen med att det blir en bra börssommar efter stökigt mars. Men den som lever får se. Ja. Så tack för ikväll. Glad midsommar.